och välkomna till Kökets middag. Idag ska jag laga en version av en rätt som jag älskar. Och det är spaghetti carbonara. Den har jag älskat sedan jag var student i Italien för en herrans massa år sedan. Och jag vet att det finns väldigt många människor som också gillar det väldigt mycket. Men idag så ska jag bjuda på en version där jag har satt min koreanska twist på den här rätten. Och den kommer bli supersmarrig, lite annorlunda eftersom jag inte kommer använda spaghetti utan jag kommer använda mig av nudlar. Och så är där ingen grädde utan där är andra godsaker som sätter smak på den här. Det här är alltså äggnudlar och det är det jag har valt att använda till den här rätten. De får gärna vara lite grövre så att de behåller sin spänst. Och det som är viktigt när man kokar de här rackarna det är att man absolut inte får överkoka dem. Hellre en minut kortare än anvisningstid tycker jag. Och sen ska de sköljas av sen i iskallt vatten och sen få dra av. Och det gör man helt enkelt för att inte de ska fortsätta att tillagas under tiden vi förbereder det andra. Sidfläsk i tärningar här i. Och om man vill så kan man istället använda bacon. Det funkar också. Men jag tycker att de här små kuberna som det blir när man hackar sidfläsket i tärningar. Det blir väldigt gott för det blir en annan munkänsla och tuggmotstånd i rätten. Som är svår att få med bacon i tunna strimlar. Så tärningar tycker jag är allra bäst i det här. När sidfläsket har fått lite så här krispig yta och stekt lite stund så ska jag lägga i hackad vitlök. Men när jag gör det så kommer jag faktiskt stänga av pannan så länge. För jag vill inte att den hackade vitlöken ska brännas. Men däremot så ska den ge smak till det här härliga fläsket. Klassisk carbonara så har man ju parmesan och man har ägg. Men utöver det här så kommer jag också lägga den koreanska twisten på. Och då kommer jag då tillsätta mörk rostad sesamolja, där är soja och en liten uns med socker. Och vitlöken den är ju redan i med fläsket. Carbonara, helt enkelt för att jag tycker det är så gott med den här äggiga krämigheten. Men också för att just ägg och kolhydrater funkar väldigt bra tillsammans. Även om det är nudlar eller spaghetti. Och då är det så här, carbonara säger man kommer ifrån Rom. Men jag skulle säga att mer eller mindre varenda italienare vet hur man svänger ihop en hyfsad carbonara. Så även hos min värdfamilj i Venedig som jag bodde hos under min gymnasietid i Italien. Min värdmamma Carla, hon hade definitivt ingen vitlök i sin carbonara. Men det har jag, för det tycker jag är supergott. Speciellt när man steker det tillsammans med fläsket. Och sen så tycker jag att den här versionen med just nudlar och med lite soja och sesam gör så att det blir lite extra spännande. En ny twist helt enkelt. Mina vänner, har vi en av mina absoluta favoriträtter med min koreanska twist. Testa detta, ni kommer inte ångra er. Supersmarrig middag på en sisådär 15 minuter, lite mindre. Och receptet det hittar ni såklart på köket.se. Jag önskar er en fantastisk dag. Hej då!